Nu har det blivit lördag den 8 juli och vi är nu helt färdiga med alla de skrifter ifrån det gamla testamentet och ifrån apokryferna som jag tänkte tala om. Sen finns det naturligtvis mängder med andra exempel man skulle kunna ge, men vi begränsar oss till detta urval. Och jag vill tacka så väldigt mycket för alla uppmuntrande tillrop, alla frågor, alla kommentarer som har kommit. Och många av er har ju varit verkligen ihärdiga maratonlöpare och varit med hela vägen. Några till och med varenda dag har ni lyssnat. Andra har kanske klumpat ihop det under skogspromenader. Men nu har vi kommit till hälften. Och vi har ett halvt år kvar. Och nu ska vi ägna den åt Nya testamentet. Och idag tänkte jag ha lite introduktion kring det. För Nya testamentet är ju på ett sätt en mycket, mycket enklare boksamling. De äldsta texterna är någonstans från 40 efter Kristus och de allra yngsta är en bit efter år 100. Så det är en kort tid som det är tillkommet, till skillnad från det gamla som ju spänner över mer än ett halvt årtusende. Så har vi här en period på kanske 70-80 år. Nya testamentet är skrivet på grekiska därför att man ville att så många som möjligt skulle läsa. Och dåtidens språk i östra Medelhavet var grekiska. Det var inte latin, även om romarriket har expanderat och att man talar latin i Rom, så är liksom det någonting som tillhör västra delen av Medelhavet. I den östra så är den grekiska kulturen fortfarande väldigt dominerande under den här liksom hellenistiska tiden. Den tar ju precis slut nu när Nya testamentet skrivs, men grekiskan är fortfarande några hundra år till det dominerande språket. Men det betyder ju inte att man tänker på grekiska, utan de som skriver är ju i allra flesta fall fortfarande judar. De tänker på hebreiska, de har talat på arameiska som är ett kusinspråk. Och i den grekiska texten så ser man liksom fortfarande det hebreiska sättet att uttrycka sig. Ni kan titta till exempel på Markus evangeliet som är väldigt, väldigt hebreiskt i sitt sätt att skriva. Det är fullt av korta huvudsatser som börjar med och. Och så gick han in i byn och så sa han och så gick han ut igen och så gick han upp på berget och sen gick han ner i dalen och sen så sov han och sen så åt han och sen så pratade han och då träffade han och den där typen av det sättet att skriva, det är väldigt hebreiskt. Det som är viktigt när det gäller Nya testamentet, det är ju att det är organiserat på ett sådant sätt i våra biblar att det börjar med fyra evangelister som på olika sätt ger bilder av Jesu liv. Sen så kommer där en stor samling av brev. Men det viktiga är att breven i de flesta fall är äldre än vad evangelierna är. Så att vi får inte tänka att de som skrev breven och läste breven, framförallt Paulus olika brev, att de kände till evangelietexten, för den var inte ens skriven än. Och vad beror detta på? Jo, vi tror att det helt enkelt är så konkret att Paulus verkar ju från mitten av 40-talet fram till kanske sent 50-tal. Och att Jesus dör någonstans på 30-talet. Så att det går ungefär 10 år efter Jesu död till att Paulus verkar i full skala. Sen håller han på i 10 år kanske. Och då tänkte man sig, och det märker man ju i Paulus texter, att Jesus kommer snart tillbaka. Tiden tar snart slut. Det är vi som är här nu som är de sista människorna. Och vi bildar ett nytt sorts samfund, en ny sorts gemenskap, men snart är allt över. Men sen går tiden och man märker att det blev ju inte så. Och till och med nu så börjar alla de som var med om på Jesu tid och hade egna minnen och de som hade mött lärjungarna, nu börjar de att dö. Och då
tänker man någonstans på 60-talet att ja, men vi måste ju, det kanske dröjer ännu längre innan han kommer tillbaka. Vi kanske behöver nedteckna detta så att det kommer sig ihåg. Och då börjar man att skriva. Och det är då som Markus evangeliet kommer till, alltså någonstans sent 60-tal. Och Markus evangeliet är ju kort, fokuserar på vissa aspekter, kommer tillbaka till det mer när vi kommer in i evangeliet. Efter en 10-15 år så skriver Matteus och Lukas sina båda evangelier. De har lite olika karaktär som vi också återkommer till. Och de lånar stora bitar av Markus text. Så den återkommer hos dem. Ibland i lite förändrat skick, ibland nästan ordagrant. Men sen har de i sin tur kompletterat med ganska mycket annat stoff. Så Lukas och Matteus är ju mycket längre än vad Markus är. Och slutligen kommer då Johannes, som är en helt annan typ av text med helt andra sätt att uttrycka sig och beskriva Jesus med helt andra ord. Och därför vet vi inte, är det så att Johannes är tillkommen kanske 30 år senare, så nästan kring år 100, eller är det så kanske att Johannes är väldigt, väldigt tidig, är den kanske samtida med Markus, men skriven ifrån en helt annan tradition, av en helt annan typ av mycket mer lärd person, en mycket mer teologisk person. Och kanske också en person som hade ett annat syfte med sin text. Det vet vi inte. Det finns mycket tankar kring Johannes evangeliets upphovsperson och hela evangeliets utformning. Så det börjar med brev. Sen kommer evangelierna och allra sist kommer då uppenbarelseboken. Och den är sen. Den är tillkommen en bra bit in på 100-talet. Men mer om den när vi kommer dit. Och det är också så att man ganska snabbt bestämde sig för vilka texter som skulle ingå i Nya Testamentet. Det finns apokryfiska skrifter också här. Men de har aldrig funnits med i några biblar. De är nämligen hädiska eller kätt. De har en annan bild av vem Jesus var. Så de har man verkligen censurerat bort, bränt upp och förstört. Och först idag har vi då kunnat hitta kopior i Egyptens ökensand. Så vi har viss kunskap ändå om vad det är för andra texter som inte fick vara med. Men de har liksom aldrig funnits som ett komplement, som de apokryfiska skrifterna har funnits till det gamla testamentet. Som ju snarast är liksom äventyrsberättelser eller historiska skildringar liknande det som redan var, fast de har helt enkelt tillkommit senare. Det nya testamentet har en annan teologi i sina apokryfiska skrifter och därför är de bortplockade. Eller aldrig insläppta kanske vi ska säga. Så då har vi lite grann en översikt och nästa vecka ska vi då börja med Matteus evangeliet.